Lektion 1. Kommer du att gifta dig med mig? Hej Anna, jag har något viktigt att fråga dig. Hej John, vad tänker du på? Jag har funderat mycket på sistone och jag ville veta, kommer du att gifta dig med mig? Herregud, jag förväntade mig inte detta. Ja, jag ska gifta mig med dig. Det är underbart. Jag är så glad att höra det. Jag är också upphetsad. När vill du gifta dig? Jag tänkte kanske nästa sommar. Vad tycker du? Sommaren låter perfekt. Jag kan inte vänta med att börja planera vårt bröllop. Inte jag heller. Det kommer att bli en oförglömlig dag. Jag håller med. Vi måste hitta en vacker plats och bjuda in alla våra vänner och familj. Definitivt. Och vi måste välja en fotograf för att fånga alla speciella stunder. Ja, och vi bör tänka på vilken typ av ceremoni vi vill ha, oavsett om det är traditionellt eller något unikt. Det är en bra poäng. Vi bör också överväga vår budget och göra en lista över prioriteringar. Absolut. Vi vill att vårt bröllop ska vara minnesvärt, men vi måste också vara uppmärksamma på vår ekonomi. Rätt. Låt oss börja undersöka och fatta några beslut tillsammans. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på denna resa med dig. Inte jag heller. Jag är tacksam över att ha dig vid min sida. Lektion 2. Morgonträningsrutin. Hej Anna, har du en regelbunden träningsrutin? Hej John. Ja, jag försöker hålla mig aktiv. Vad sägs om dig? Jag brukar springa på morgonen. Det hjälper mig att börja dagen på en positiv ton. Det låter bra. Jag har velat införliva mer cardio i min rutin. Löpning är ett fantastiskt sätt att få upp din hjärtfrekvens och bränna kalorier. Jag håller med. Hur länge brukar du springa? Jag siktar på cirka 30 minuter, men ibland går jag längre om jag har mer tid. Det är imponerande. Jag måste arbeta mig fram till det. Börja med kortare körningar och öka gradvis varaktigheten när din uthållighet förbättras. Det är ett bra tips. Jag kommer att ha det i åtanke. Gör du några andra övningar förutom att springa? Ja, jag gör också några styrketräningsövningar hemma. Push-ups, knäböj och plankor är mina go-to-drag. Åh, det är klassiska övningar. Jag borde försöka införliva dem i min rutin också. De är bra för att bygga muskler och öka den totala styrkan. Plus, du kan göra dem var som helst. Det är bekvämt. Jag kommer definitivt att ge dem ett försök. Kom ihåg att lyssna på din kropp och ta vilodagar för att undvika överansträngning. Absolut. Det är viktigt att hitta en balans mellan att trycka på dig själv och låta kroppen återhämta sig. Exakt.
Konsistens är nyckeln när det gäller att upprätthålla en hälsosam träningsrutin. Jag håller helhjärtat med. Tack för att du delar dina träningstips. Det har varit till stor hjälp. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Fortsätt med det goda arbetet och du kommer att nå dina fitnessmål. Lektion 3. Kostym och slips. Hej Anna, jag har en fråga om att klä sig professionellt. Hej John, jag hjälper gärna till. Vad tänker du på? Jag deltar i ett affärsevenemang nästa vecka och jag undrar om jag ska bära slips med min kostym. Det är en bra fråga. Det beror på klädkoden och formalitetsnivån. Det är en formell händelse och jag vill göra ett gott intryck. I så fall skulle det vara en bra idé att bära slips. Det ger en touch av elegans och professionalism. Det är vettigt. Jag har en grå kostym. Skulle det vara lämpligt för tillfället? Grå kostymer är mångsidiga och kan vara ganska snygga. Det är ett klassiskt val för ett mer professionellt utseende. Det är lugnande att höra. Jag vill känna mig trygg i vad jag har på mig. Förtroende är nyckeln. Verkligen. Se till att din kostym passar bra och är ordentligt skräddarsydd för din kropp. Jag kommer att ha det i åtanke. Ska jag välja en mönstrad eller enfärgad slips? En enfärgad slips är ett säkert val för en formell händelse. Håll dig till neutrala färger som kompletterar din kostym. Jag förstår. Och hur är det med slipsens bredd? Finns det några riktlinjer att följa? Generellt sett bör bredden på ditt slips matcha kavajbredden på din kostymjacka. Det är ett användbart tips. Jag ska se till att tänka på det när jag väljer min slips. Jättebra! Kom ihåg att para ihop din kostym och slips med en välpressad skjorta och polerade skor. Jag uppskattar alla dessa förslag. Jag vill göra ett starkt intryck på evenemanget. Lektion 4. Första intrycket. Hej Anna, är du orolig för att göra ett bra första intryck? Hej John! Att göra ett gott intryck är viktigt för mig. Varför frågar du? Jag deltar i en jobbintervju nästa vecka och jag vill se till att jag blir säker och kapabel. Det är förståeligt. Första intryck kan i hög grad påverka hur andra uppfattar dig. Exakt. Har du några tips på hur man gör ett positivt första intryck? Klä dig lämpligt för tillfället och behåll god hållning. Det visar professionalism och självförtroende. Bra poäng. Jag ska se till att klä mig smart och stå hög under intervjun. Dessutom, upprätthålla ögonkontakt och erbjuda ett fast handslag när du hälsar intervjuaren. Det förmedlar förtroende. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Hur är det med kommunikationsförmåga? Några råd om det. Tala tydligt och kortfattat och lyssna uppmärksamt på intervjuarens frågor. Effektiv kommunikation är avgörande.
Jag håller med. Aktivt lyssnande och tydlig kommunikation kan göra en betydande skillnad. Det är också viktigt att vara förberedd. Undersök företaget och var redo att diskutera dina kvalifikationer och erfarenheter. Förberedelser är nyckeln. Jag kommer att spendera tid på att undersöka företaget och öva mina svar på vanliga intervjufrågor. Det är ett bra tillvägagångssätt. Förtroende kommer från att vara väl förberedd och kunnig om den roll du söker. Jag uppskattar ditt råd. Jag känner mig mer självsäker nu. Lektion 5. Anläggningens öppettider. Hej Anna, jag är nyfiken på driftstiden för anläggningarna i vårt grannskap. Hej John, det är bekvämt. Vilka anläggningar är du särskilt intresserad av? Jag skulle vilja veta när gymmet, poolen och biblioteket är öppet. Gymmet öppnar vanligtvis klockan 6 och stänger klockan 22 på vardagar. På helgerna öppnar den klockan 8 och stänger klockan 20. Det är bra att veta. Jag föredrar att träna på morgonen, så den tidiga öppningstiden är perfekt för mig. Poolen är öppen från 9:00 till 19:00 varje dag, utom på måndagar när den är stängd för underhåll. Jag kommer att ha det i åtanke. Jag tycker om att simma på eftermiddagarna, så de timmarna fungerar bra för mig. När det gäller biblioteket öppnar det klockan 10 och stänger klockan 18 från måndag till fredag. På lördagar öppnar den klockan 11 och stänger klockan 16. Det är jättebra. Jag älskar att spendera tid på biblioteket på helgerna, så de timmarna är bekväma för mig också. Det är bra att ha sådana anläggningar tillgängliga vid olika tidpunkter för att tillgodose olika scheman. Jag håller med. Det är viktigt att samhällsutrymmen är tillgängliga för alla. Absolut. Att känna till driftstiden hjälper oss att planera och få ut det mesta av dessa värdefulla resurser. Tack för att du gav informationen. Nu kan jag planera mina aktiviteter därefter. Lektion 6. Programöverväganden. Hej Anna, har du hört talas om den nya kodningsbootcampen i stan? Recensionerna är imponerande. Hej John. Ja, jag har hört talas om det. Programmet verkar ha starka erbjudanden. Överväger du det? Absolut. Jag har letat efter att utöka mina kodningskunskaper och bootcampen verkar vara en fantastisk möjlighet. Det är fantastiskt. Det är viktigt att undersöka och överväga olika program innan du fattar ett beslut. Jag håller med. Jag har läst om läroplanen och den täcker ett brett utbud av programmeringsspråk och ramverk. Det är imponerande. En omfattande läroplan kan ge en solid grund för din kodningsresa. Ja, och bootcampen erbjuder också praktiska projekt och mentorskap som jag tror är avgörande för praktiskt lärande. Praktisk erfarenhet och mentorskap kan påskynda ditt lärande och hjälpa dig att tillämpa dina färdigheter effektivt. Exakt. Jag tror att det skulle vara ovärderligt att ha tillgång till branschpersonal som kan vägleda och stödja mig.
Det är definitivt en värdefull aspekt att tänka på. Att lära av erfarna utövare kan ge dig insikter och branschkontakter. Bootcampen erbjuder också karriärtjänster för att hjälpa till med arbetsplacering. Det är ett stort plus för mig eftersom jag funderar på att övergå till en ny roll. Karriärtjänster kan ge vägledning om CV-byggnad, intervjuförberedelse och jobbsökningsstrategier. Det är en värdefull resurs. Jag är glad att vi är på samma sida. Jag känner mig mer säker på att fortsätta denna kodningsbootcamp nu. Lektion 7. Sweet Tooth Indulgence. Hej Anna, har du en söt tand? Jag älskar att njuta av desserter. Hej John. Absolut. Jag har också en förkärlek för söta godisar. Vilken är din favorit efterrätt? Det är svårt att välja bara en, men jag älskar absolut chokladlavakaka. Det varma, klibbiga centret är oemotståndligt. Det låter himmelskt. Jag är mer en älskare av krämiga desserter som ostkaka. Den släta konsistensen och de rika smakerna är härliga. Cheesecake är fantastiskt. Har du en favoritsmak eller toppning? Jag är en klassisk ostkaka i New York-stil. Jag tycker om det vanligt eller med en sirlig fruktkompott ovanpå. Det låter läckert. Jag tycker också om en bra fruktbaserad efterrätt, som en färsk bärtårta. Kombinationen av syrlighet och sötma är perfekt. Bärtårtor är härliga. De är inte bara läckra utan också visuellt tilltalande med bärens livfulla färger. Absolut. Desserter kan också vara en fest för ögonen. Har du någonsin provat en traditionell brittisk klibbig toffepudding? Ja. Den varma, klibbiga karamellsåsen i kombination med den fuktiga svampkakan är helt gudomlig. Det är en tröstande efterrätt. Det är också en av mina favoriter. Desserter har ett sätt att ge tröst och glädje, eller hur? Det gör de definitivt. Det är ett underbart sätt att unna dig själv och njuta av något sött då och då. Absolut. Livet är för kort för att motstå frestelsen av härliga desserter. Lektion 8. Hitta gemensam grund. Hej Anna, jag har märkt att vi har mycket gemensamt. Aktivt lyssnande och att hitta gemensam grund är en bra start, tycker du inte? Hej John. Absolut. Det är underbart att få kontakt med andra genom att erkänna delade intressen och erfarenheter. Definitivt. Det hjälper till att bygga rapport och skapar en grund för meningsfulla samtal. Så, vad är några av dina hobbyer? Jag gillar att vandra och utforska naturen. Det är ett bra sätt att koppla av och uppskatta skönheten i naturen. Vad sägs om dig? Jag är också en ivrig vandrare. Det är något magiskt med att vara omgiven av naturen och utmana sig själv på stigarna. Det är fantastiskt. Vi borde planera en vandring tillsammans någon gång och upptäcka nya spår. Jag skulle älska det. Att utforska nya stigar med en vandringskompis skulle vara en underbar upplevelse. Det är fantastiskt att vi båda uppskattar utomhusaktiviteter. Vad sägs om musik?
Har du någon favoritgenre eller artist? Jag är ett stort fans av rockmusik. Energin och passionen i rocklåtar resonerar verkligen med mig. Vad sägs om dig? Rockmusik är jättebra. Jag gillar ett brett utbud av genrer, men den senaste tiden har jag lyssnat på mycket jazz. De mjuka melodierna och improvisationen fängslar mig. Det är intressant. Jazz har en unik charm och det är imponerande hur musiker kan skapa vacker musik på plats. Absolut. Spontaniteten och kreativiteten i jazzföreställningar är verkligen anmärkningsvärd. Det är underbart att hitta en gemensam grund i våra musikaliska preferenser. Det är det verkligen. Det är fascinerande hur olika hobbyer och intressen kan föra samman människor och främja kontakter. Jag kunde inte hålla med mer. Det är genom aktivt lyssnande och att hitta gemensamma grunder som vi kan bygga meningsfulla relationer och utöka våra horisonter. Väl sagt. Låt oss fortsätta utforska våra gemensamma intressen och ge oss ut på nya äventyr tillsammans. Lektion 9. Resesäkerhet ensam. Hej Anna, har du någonsin rest ensam? Jag är orolig för säkerheten när jag reser ensam. Hej John. Ja, jag har. Säkerhet är definitivt en viktig aspekt att tänka på. Vilka specifika problem har du? Väl, jag oroar mig för att navigera i okända platser och se till att mina personliga tillhörigheter är säkra. Jag förstår dina bekymmer. Ett sätt att förbättra säkerheten är genom att forska och planera framåt. Har du övervägt det? Absolut. Jag undersöker alltid de lokala sederna, transportalternativ och säkra områden att bo i förväg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är också bra att informera någon hemma om dina reseplaner och regelbundet checka in med dem. Bra poäng. Att upprätthålla kommunikation med en betrodd person kan ge ett extra lager av säkerhet. Det är också viktigt att vara medveten om din omgivning och lita på dina instinkter. Om något känns dåligt är det bäst att ta fel på sidan av försiktighet. Jag håller med. Att vara uppmärksam kan hjälpa till att identifiera potentiella risker och undvika osäkra situationer. Dessutom kan blandning med den lokala kulturen och klä sig blygsamt hjälpa till att minska oönskad uppmärksamhet. Det är ett bra tips. Att respektera de lokala sederna och anpassa sig till de kulturella normerna kan bidra till en säkrare reseupplevelse. Absolut. En annan säkerhetsåtgärd är att hålla dina värdesaker säkra, till exempel att använda ett dolt pengarbälte eller ett hotellkassaskåp. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Att vidta proaktiva åtgärder för att skydda mina tillhörigheter kommer att ge mig sinnesfrid. Slutligen, att ansluta till andra resenärer eller gå med i gruppaktiviteter kan ge en känsla av gemenskap och ökad säkerhet. Det är ett bra förslag. Att träffa andra resenärer kan skapa möjligheter till delade upplevelser och stöd. Verkligen. Kom ihåg att även om det är viktigt att prioritera säkerhet, är det också viktigt att omfamna äventyret och njuta av din ensamreseupplevelse. Tack så mycket. Jag känner mig mer förberedd nu.
Jag kommer att tillämpa dessa säkerhetstips för att få ut det mesta av mina soloreseäventyr. Lektion 10. Livsmedelshoppning. Hej Anna, jag kom precis tillbaka från matinköp. Jag köpte 1 dussin ägg. Vi kommer inte att ta slut på ett tag nu. Hej John, det är jättebra. Ägg är en så mångsidig ingrediens. Vilka andra saker fick du från butiken? Jag plockade också upp några färska grönsaker, bröd och några burkar soppa. Det är alltid bra att ha några enkla måltidsalternativ till hands. Absolut. Att ha ett välsorterat skafferi gör matlagning till en lek. Har du köpt någon frukt också? Ja, jag fick en massa bananer och en påse apelsiner. De är perfekta för snabba och hälsosamma mellanmål. Det är underbart. Det är viktigt att införliva frukt i vår kost för deras näringsmässiga fördelar. Köpte du några mejeriprodukter? Ja, jag köpte en kartong mjölk och ett block ost. De är väsentliga för mitt morgonkaffe och smörgåsar. Utmärkta val. Mjölk och ost ger smak och rikedom till olika rätter. Har du råkat hitta några bra erbjudanden eller rabatter? Ja, jag hittade en hel del på pasta, så jag fyllde på några sorter. Det är en stapelvara i skafferi och kommer alltid till nytta. Det är smart shopping. Det är bra att dra nytta av rabatter och bulkköp för föremål med längre hållbarhet. Absolut. Jag köpte också en låda med spannmål och lite jordnötssmör. De är mina go-to-frukostalternativ. Spannmål och jordnötssmör är snabba och bekväma val för hektiska morgnar. Kom du ihåg att köpa några rengöringsmedel? Ja, jag köpte en flaska universalrengöringsmedel och lite diskmedel. Det är viktigt att hålla våra bostadsutrymmen rena och hygieniska. Du har helt rätt. Att upprätthålla en ren miljö är avgörande för vårt välbefinnande. Behövde du något annat från butiken? Jag tror att jag har allt på min lista. Det är tillfredsställande att komma hem med en full matpåse och veta att vi är väl förberedda. Definitivt. Att ha ett välsorterat kök ger oss friheten att skapa läckra måltider och njuta av våra favoriträtter. Det gör det säkert. Låt oss nu lägga bort dessa livsmedel och börja laga några läckra måltider. Lektion 11. Rensning och tjäna extra pengar. Hej Anna, har du någonsin provat att städa ditt hem? Jag gillar tanken på att rensa upp och tjäna lite extra pengar också. Hej John. Ja, jag har. Dekluttering hjälper inte bara till att skapa ett mer organiserat utrymme utan ger också möjligheter att tjäna lite extra pengar. Det är fantastiskt. Hur föreslår du att jag börjar rensa? Jag känner mig överväldigad av alla saker jag har samlat på mig genom åren. Oroa dig inte. Börja med att ta itu med ett område i taget. Börja med ett litet utrymme som en låda eller en garderob. Det är lättare att hantera och se framsteg. Det är vettigt. Jag börjar med min garderob och sorterar igenom mina kläder. Vad ska jag göra med de saker jag inte längre behöver?
Du kan överväga att sälja dem online på plattformar som auktionswebbplatser eller genom lokala annonser. Det är ett bra sätt att tjäna lite extra pengar. Det är en bra idé. Jag tar bilder av föremålen och skriver beskrivningar för att locka potentiella köpare. Vad sägs om varor som inte är säljbara? För föremål som inte kan säljas kan du donera dem till lokala välgörenhetsorganisationer eller skyddsrum. De kommer att användas bra av dem i nöd. Det är ett tankeväckande förslag. Jag ska se till att separera de saker jag vill donera och hitta lämpliga organisationer att bidra till. Det är underbart. Dekluttering gynnar inte bara dig utan hjälper också andra i processen. Har du funderat på en gårdsförsäljning? Ja, jag har. Det kan vara ett roligt sätt att interagera med samhället och sälja flera objekt samtidigt. Jag ska titta på att organisera en. Fantastiskt! Gårdsförsäljning kan vara ganska framgångsrik. Särskilt om du annonserar dem i förväg och erbjuder attraktiva priser. Jag kommer definitivt att anstränga mig för att marknadsföra gårdsförsäljningen och prissätta artiklarna rimligt. Det blir en win-win situation för alla inblandade. Absolut. Kom ihåg att rensa med avsikt och behålla bara de saker som verkligen ger dig glädje och tjänar ett syfte i ditt liv. Jag håller med. Det är viktigt att skapa ett bostadsutrymme som speglar vem vi är och stöder vårt välbefinnande. Tack för dekluteringstips. Lektion 12. Samarbetskostnader. Hej Anna, jag har funderat på vårt kommande projekt. Förstår att vi också värdesätter ett balanserat samarbete. Vad sägs om de delade kostnaderna? Hej John! Jag anser att delade kostnader är en rättvis och praktisk strategi. Det säkerställer att vi båda bidrar lika och har en andel i projektets framgång. Absolut. Det är viktigt att skapa transparens och undvika finansiella obalanser. Hur föreslår du att vi delar upp utgifterna? Vi kan skapa ett budgetkalkylblad och lista alla förväntade kostnader. Sedan kan vi dela dem lika eller baserat på vårt individuella ansvar. Låter som en rimlig plan. Det säkerställer att var och en av oss tar ansvar för utgifterna relaterade till våra specifika uppgifter. Exakt. Det främjar en känsla av ägande och ansvarsskyldighet. Främjar en mer balanserad och samarbetsvillig arbetsrelation. Jag håller med. När alla investerar ekonomiskt motiverar det oss att arbeta tillsammans mer effektivt och effektivt. Det är en win-win situation. Definitivt. Delade kostnader lindrar också bördan för en person och fördelar den ekonomiska effekten jämnt. Det är ett rättvist arrangemang. Det är lugnande att veta att vi båda värdesätter rättvisa och samarbete. Låt oss se till att vi håller reda på alla utgifter och kommunicerar öppet. Absolut. Kommunikation är nyckeln till att se till att vi är på samma sida när det gäller budgeten och eventuella oförutsedda utgifter som kan uppstå. Håller med. Regelbundna incheckningar och uppdateringar hjälper oss att hålla oss informerade och göra nödvändiga justeringar om det behövs. Det handlar om lagarbete. Teamwork verkligen. Vi är i detta tillsammans, och genom att dela kostnaderna främjar vi en känsla av enighet och engagemang för vårt projekts framgång.
Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi åstadkomma fantastiska saker och förverkliga vårt projekt. Låt oss komma igång och få det att hända. Lektion 13. Välja en karriärväg. Hej Anna, har du begränsat dina alternativ än? Jag lutar mig mot projektledning som min karriärväg. Hej John, jag utforskar fortfarande mina alternativ, men projektledning låter spännande. Vad drar dig till det fältet? Jag tycker om att leda team, organisera uppgifter och se projekt förverkligas. Det överensstämmer med min naturliga benägenhet för planering och samordning. Det är fantastiskt. Det är viktigt att välja en karriär som resonerar med dina styrkor och intressen. Vilka andra alternativ överväger du? Jag har också funderat på en karriär inom marknadsföring eller dataanalys. De involverar båda problemlösning och strategiskt tänkande, vilket jag tycker är fascinerande. Det är utmärkta val. Marknadsföring låter dig utnyttja din kreativitet, medan dataanalys ger möjlighet att arbeta med siffror och insikter. Exakt. Jag tror att det är viktigt att hitta en karriär som möjliggör personlig tillväxt och kontinuerligt lärande. Vad sägs om dig? Några karriärpreferenser? Jag lutar mig mot att bli grafisk designer eller UX/UI-designer. Jag har en passion för visuell estetik och att skapa användarvänliga upplevelser. Det är underbart. Grafisk design och UX/UI-design är efterfrågade områden som blandar konstnärskap med teknik. Du har ett skarpt öga för design. Tack så mycket. Det är spännande att tänka på de möjligheter och den inverkan vi kan göra i våra valda karriärer. Framtiden ser lovande ut. Absolut. Det är viktigt att bedriva en karriär som ger oss uppfyllelse och gör att vi kan bidra med våra unika färdigheter till världen. Vi har så mycket att erbjuda. Verkligen. Låt oss fortsätta utforska och samla information om våra valda vägar. Det är viktigt att fatta välgrundade beslut. Jag kunde inte hålla med mer. Att undersöka jobbmöjligheter, prata med proffs och få relevant erfarenhet kommer att vägleda oss mot framgång. Absolut. Med hängivenhet, uthållighet och en passion för det vi gör kan vi skapa tillfredsställande och givande karriärer. Resan väntar på oss. Det gör det verkligen. Låt oss omfamna resan och hålla våra sinnen öppna för nya möjligheter och möjligheter. Spännande tider väntar. Lektion 14. Glädjen att dansa. Hej Anna, har du någonsin provat att dansa? Det verkar som en rolig och energisk hobby. Hej John. Ja, jag har faktiskt gått några dansklasser tidigare. Det är ett otroligt sätt att uttrycka sig och vara aktiv. Det låter som så kul. Vilken typ av dansstil lärde du dig? Jag har provat olika stilar som salsa, hiphop och till och med lite ballsalsdans. Var och en har sin egen unika charm. Det är imponerande. Jag har alltid varit intresserad av att lära mig salsa. Det ser så levande ut och fullt av energi. Salsa är verkligen en livlig dansstil. Musiken, rytmen och partneranslutningen gör det till en spännande upplevelse.
Jag kan föreställa mig. Är det svårt att lära sig? Jag är lite orolig för fotarbetet och koordinationen. Liksom alla dansstilar kräver det övning och tålamod. Men med en bra instruktör och regelbunden övning kommer du att få kläm på det. Det är uppmuntrande att höra. Jag är glad att ge det ett försök. Dans verkar vara ett bra sätt att varva ner och ha kul. Absolut. Det är en fantastisk stressavlastare och ett sätt att släppa loss. Plus, du får träffa nya människor i dansklasser eller sociala evenemang. Det är en bonus. Det är alltid trevligt att få kontakt med andra som delar ett liknande intresse. Jag kan se hur dans förenar människor. Definitivt. Det skapar en känsla av gemenskap och kamratskap. Du kan till och med delta i dansföreställningar eller tävlingar om du är redo för det. Ja, det låter spännande. Det måste vara en upplevelse att visa upp sina färdigheter på scenen eller i en tävling. Det är det verkligen. Adrenalinruschen och applåderna från publiken gör allt värt det. Det är en givande känsla. Jag kan bara föreställa mig. Dans erbjuder en unik blandning av konstnärskap, fysisk aktivitet och social interaktion. Det är en väl avrundad hobby. Absolut. Och det bästa är att du kan fortsätta lära dig och förbättra dina dansfärdigheter under hela ditt liv. Det är en livslång resa. Det är skönheten i det. Det finns alltid utrymme för tillväxt och nya utmaningar. Jag ser fram emot att börja min dansresa. Jag är upphetsad för dig. Dans kommer att ge dig så mycket glädje och uppfyllelse. Gör dig redo att kliva på dansgolvet och låt musiken vägleda dig. Tack så mycket. Din entusiasm är smittsam. Jag kan inte vänta med att omfamna rytmen och uppleva glädjen i att dansa. Låt oss göra det. Lektion 15. Omfamna utmaningar med förtroende. Hej Anna. Har du någonsin mött en skrämmande utmaning och tacklat den med självförtroende? Hej John. Absolut. Utmanande situationer kan vara skrämmande, men att närma sig dem med självsäkerhet är nyckeln. Det är inspirerande. Hur bygger du självförtroende när du står inför något okänt eller svårt? Det handlar om att erkänna våra styrkor och tidigare prestationer. Att påminna oss själva om vad vi har åstadkommit ger oss modet att ta oss an nya utmaningar. Det är vettigt. Att reflektera över våra tidigare framgångar kan ge motivation och tro på våra förmågor. Exakt. Dessutom spelar förberedelser en avgörande roll. Att samla kunskap och öva relevanta färdigheter skapar förtroende. Förberedelser ökar definitivt förtroendet. Ju mer vi vet och ju mer vi övar, desto bättre rustade är vi för att möta utmaningar direkt. Absolut. En annan aspekt är att anta ett positivt tänkesätt. Omfamna en kan-då-attityd och fokusera på lösningar snarare än hinder. Jag håller med. Ett positivt tänkesätt gör att vi kan närma oss utmaningar som möjligheter till tillväxt och lärande. Det är också bra att söka stöd från andra. Att omge oss med ett stödjande nätverk kan ge den extra ökningen av självförtroende.
Stödjande vänner, mentorer eller kollegor kan erbjuda vägledning och uppmuntran när vi behöver det som mest. Det är viktigt att luta sig mot dem. Definitivt. Samarbete och lärande av andras erfarenheter kan ge oss värdefulla insikter och hjälpa oss att navigera i utmaningar med mer självförtroende. Det är sant. Vi kan hämta inspiration och lära av dem som har övervunnit liknande utmaningar framför oss. Dessutom, att fira små segrar på vägen stärker vårt förtroende. Att erkänna framsteg, oavsett hur små, håller oss motiverade. Att erkänna även de minsta stegen framåt är avgörande. Det håller vårt självförtroende igång och driver vår strävan att ta itu med större utmaningar. Absolut. Förtroende är som en muskel som växer sig starkare med varje utmaning vi möter och erövrar. Väl sagt. Att omfamna utmaningar med förtroende öppnar dörrar till personlig tillväxt och nya möjligheter. Verkligen. Så låt oss närma oss varje utmaning med ett positivt tänkesätt, förberedelser och tron på våra egna förmågor. Vi har det här. Absolut. Med förtroende som vår allierade finns det ingen gräns för vad vi kan uppnå. Låt oss omfamna nästa utmaning med beslutsamhet och självsäkerhet. Lektion 16. Utforska bekvämligheter. Hej Anna. Jag undrade om du kunde hjälpa mig med något. Okej. Låt mig ringa receptionen och fråga om poolsituationen. Hej John. Säker. Fortsätt och fråga om det. Jag är nyfiken på att veta om poolen är tillgänglig. Hej. Jag ville fråga om poolen. Är det öppet för gäster att använda? Hej John. Jag är ledsen, men poolen genomgår för närvarande underhåll. Det kommer inte att vara tillgängligt på några dagar. Åh, det är synd. Jag såg fram emot att ta ett dopp. Finns det några alternativa bekvämligheter eller aktiviteter tillgängliga? Ja, det finns flera andra bekvämligheter du kan njuta av. Vi har ett gym med toppmodern utrustning, och det finns också ett spa som erbjuder olika behandlingar. Det är fantastiskt att höra. Jag kommer definitivt att använda gymmet. Det är ett bra tillfälle att hålla sig aktiv under min vistelse. Absolut. Fitnesscentret har allt du behöver för ett komplett träningspass. Det är ett bra sätt att upprätthålla din träningsrutin när du reser. Jag är glad att veta det. Förutom gymmet, finns det några utomhusaktiviteter eller attraktioner i närheten? Definitivt. Vi har en vacker naturstig bara en kort bit från hotellet. Det är perfekt för vandring eller ta en lugn promenad mitt i naturen. Det låter härligt. Jag tycker om att spendera tid utomhus, så jag kommer definitivt att utforska naturleden. Finns det några guidade turer tillgängliga? Ja, vi har guidade turer organiserade av hotellet. De erbjuder en chans att utforska de lokala sevärdheterna och lära sig om områdets historia och kultur. Det är fantastiskt. Jag är alltid angelägen om att lära mig om de platser jag besöker. Jag ska se till att anmäla mig till en av de guidade turerna. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar tid. Turerna är informativa och ger en djupare förståelse för destinationen.
Tack för förslagen. Även om poolen är stängd finns det fortfarande gott om bekvämligheter och aktiviteter att njuta av under min vistelse. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Ibland kan oväntade förändringar leda till att vi upptäcker nya upplevelser. Det är sant. Det handlar om att omfamna de möjligheter som kommer vår väg. Jag är glad att få ut det mesta av min tid här. Jag är säker på att du kommer att få en minnesvärd vistelse. Njut av gymmet, utforska naturstigen och fördjupa dig i den lokala kulturen. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Det är lugnande att veta att det fortfarande finns så mycket att utforska och njuta av. Lektion 17. Utforska kulinariska läckerheter. Hej Anna. När jag surfar online har jag sett bra recensioner för några utmärkta restauranger i området. Har du provat någon av dem? Hej John. Ja, jag har haft nöjet att äta på några av dessa restauranger. Maten och atmosfären var enastående. Det är underbart att höra. Kan du rekommendera en speciell restaurang som sticker ut från resten? Absolut. En plats som kommer att tänka på är en mysig italiensk trattoria som heter La Dolce Vita. Deras hemlagade pasta och autentiska smaker är verkligen anmärkningsvärda. Italienska köket låter härligt. Jag är en älskare av pastarätter. Vilken typ av pastarätter erbjuder de? De har ett brett utbud av pastarätter, från klassiska favoriter som spaghetti carbonara till unika skapelser som tryffelsvamp ravioli. Det finns något för alla. Det låter frestande. Jag kommer definitivt att göra en bokning på La Dolce Vita. Finns det några andra anmärkningsvärda restauranger du skulle rekommendera? Ett annat fantastiskt alternativ är Le Jardin, en fransk bistro med en charmig trädgårdsmiljö. Deras rätter presenteras vackert och spricker av smaker. En fransk bistro med trädgårdsmiljö låter förtrollande. Vilken typ av mat kan jag förvänta mig på Le Jardin? Le Jardin specialiserar sig på traditionell fransk mat. Från escargots till coq au vin. Deras meny visar Frankrikes rika och eleganta smaker. Det låter som en exceptionell matupplevelse. Jag lägger till Le Jardin till min lista också. Några andra rekommendationer? För en fusion av smaker bör du prova spisrot. Det erbjuder en unik blandning av asiatiska och mellanösterniska rätter, vilket skapar en harmonisk kulinarisk resa. Asiatisk och mellanösternfusion låter spännande. Vilka är några signaturrätter på spisrot? En av deras framstående rätter är den thailändska gröna curry med en mellanösternisk twist. Det är en härlig blandning av aromatiska kryddor och livfulla smaker. Det låter som en spännande kombination. Jag ska se till att njuta av smakerna av spisrot. Tack för rekommendationerna. Du är välkommen. Jag är övertygad om att du kommer att få en minnesvärd middagsupplevelse på dessa exceptionella restauranger. I'm looking forward to it. Exploring different cuisines is one of the highlights of traveling for me. It truly is. Immersing ourselves in the local culinary scene allows us to discover new flavors and cultures.
Absolut. Det är ett underbart sätt att utöka vår smak och uppskatta matens konstnärskap. Indeed. So, enjoy your culinary adventures and savor every bite. Bon appetit! Tack så mycket. Jag ska se till att göra just det. Bon appetit verkligen. Lektion 18. Skapa en ergonomisk arbetsyta. Hej Anna. Jag har använt mitt matbord som min arbetsyta, men jag tror att ett skrivbord skulle vara bättre för min rygg. Vad tycker du? Hej John. Jag håller helt med. Att ha ett dedikerat skrivbord för arbete kan förbättra din hållning och övergripande komfort avsevärt. Det är vad jag har tänkt. Har du några förslag på vilken typ av skrivbord som skulle vara lämplig? Väl, det beror på dina behov och preferenser. Ett höjdjusterbart skrivbord gör att du kan växla mellan sittande och stående, vilket främjar bättre cirkulation. Det låter fördelaktigt. Jag gillar tanken på att kunna stå medan jag arbetar. Finns det några andra alternativ? Ett annat alternativ är ett skrivbord med inbyggda förvaringsfack. Det hjälper till att hålla arbetsytan organiserad och fri från röran, vilket ökar produktiviteten. Organisation är definitivt något jag behöver. Ett skrivbord med förvaringsfack låter som ett praktiskt val. Några specifika material eller mönster jag bör överväga. För hållbarhet kanske du vill överväga ett skrivbord av massivt trä eller metall. När det gäller design, välj något som matchar din estetik och passar utrymmet. Skrivbord i massivt trä eller metall låter robust. Jag tar hänsyn till det. Vad sägs om stolen? Några rekommendationer för en ergonomisk stol? Absolut. Leta efter en ergonomisk stol med justerbar höjd, ländryggstöd och armstöd. Det bör ge korrekt rygg- och nackjustering. Justerbar höjd, ländryggstöd och armstöd noteras. Jag kommer att prioritera att hitta en ergonomisk stol som kompletterar skrivbordet. Några andra tips för att skapa en bekväm arbetsyta. Belysning är avgörande. Se till att du har tillräcklig belysning för att undvika ögonbelastning. Överväg att placera en skrivbordslampa eller placera din arbetsyta nära ett fönster. Bra poäng. Korrekt belysning är avgörande för produktivitet och ögonhälsa. Jag ser till att min arbetsyta är väl upplyst. Tack för ditt råd. Du är välkommen. Att skapa en ergonomisk arbetsyta är avgörande för långa arbetstimmar. Det handlar om att prioritera din komfort och välbefinnande. Jag kunde inte hålla med mer. Att ta hand om vår fysiska hälsa medan du arbetar är viktigt. Jag investerar i ett lämpligt skrivbord och stol för en bekvämare installation. Det är fantastiskt att höra. Din rygg och hållning kommer att tacka dig på lång sikt. Önskar dig en produktiv och smärtfri arbetsmiljö. Tack så mycket. Jag uppskattar dina lyckönskningar. Här är en mer ergonomisk och effektiv arbetsyta. Lektion 19. Mysiga och isolerade bostadsutrymmen. Hej Anna. Jag har funderat på att dekorera mitt vardagsrum. Jag vill se till att fodret är tjockt och mysigt. Några förslag? Hej John. Det är en bra poäng. Tjockt och mysigt foder kan skapa en varm och inbjudande atmosfär.
Har du funderat på att använda gardiner eller draperier? Gardiner eller draperier låter som en bra idé. Jag vill ha något som inte bara ger isolering utan också ger en touch av elegans till rummet. Absolut. Leta efter gardiner eller draperier av tunga tyger som sammet eller termiska material. De erbjuder både isolering och en lyxig känsla. Tunga tyger som sammet eller termiska material skulle definitivt ge den värme och elegans jag letar efter. Finns det några specifika färger du rekommenderar? Rika och varma färger som djup vinröd, chokladbrun eller skogsgrön kan skapa en mysig atmosfär. De kompletterar också en mängd olika inredningsstilar. Djup vinröd, chokladbrun eller skogsgrön. Dessa färger låter perfekt för att uppnå en mysig atmosfär. Jag kommer att ha dem i åtanke när jag väljer gardiner eller draperier. Det är ett bra val. Dessutom kan du överväga att lägga dina gardiner med rena eller lättare tyger för att tillåta naturligt ljus under dagen. Att lägga gardiner med rena eller lättare tyger är en smart idé. Det hjälper till att upprätthålla integriteten samtidigt som rummet kan fyllas med naturligt ljus. Tack för förslaget. Du är välkommen. Ett annat element att tänka på för ett mysigt bostadsutrymme är golvet. Har du funderat på att lägga till en plyschmatta? Ja, jag har funderat på att skaffa en plyschmatta. Jag tror att det skulle ge komfort och värme till rummet. Vilken typ av matta skulle du rekommendera? Leta efter mattor gjorda av mjuka och tjocka material som ull eller lurviga texturer. De ger en mysig känsla under fötterna och hjälper till att isolera rummet. Mjuka och tjocka material som ull eller lurviga texturer för mattan låter perfekt. Jag ska se till att hitta en som kompletterar rummets övergripande färgschema. Det är ett klokt val. Ett välkoordinerat färgschema kommer att förbättra den mysiga atmosfären du siktar på. Glöm inte att lägga till några mjuka kuddar och kast också. Kuddar och kast är utmärkta tillägg för att skapa ett mysigt utrymme. De ger inte bara komfort utan lägger också till en touch av visuellt tilltal. Jag kommer att inkludera dem i min renoveringsplan. Lektion 20. Skydda personuppgifter. Hej Anna! Jag har läst om datasekretessproblem nyligen. Det handlar om hur vår personliga information finns där ute. Hej John! Du har rätt. Datasekretess är en avgörande fråga. Vi måste vidta åtgärder för att skydda vår personliga information online. Absolut. Har du några förslag på hur vi kan skydda våra uppgifter? Ett viktigt steg är att använda starka och unika lösenord för våra onlinekonton. Det är viktigt att undvika att använda samma lösenord för flera plattformar. Det är en bra poäng. Jag kommer att se till att skapa starka lösenord och använda en lösenordshanterare för att hålla dem säkra. Några andra tips? Ja, att aktivera tvåfaktorsautentisering lägger till ett extra lager av säkerhet. Det kräver ett andra verifieringssteg, till exempel en kod som skickas till din telefon, för att komma åt dina konton. Tvåfaktorsautentisering låter som ett bra extra skydd. Jag kommer att aktivera det där det är möjligt. Hur är det med sociala mediers integritet? När det gäller sociala medier är det viktigt att granska och justera sekretessinställningar.
Begränsa mängden personlig information som är synlig för allmänheten och var försiktig med att dela känsliga detaljer. Att justera sekretessinställningar på sociala medieplattformar är vettigt. Jag tar lite tid att granska och skärpa dessa inställningar. Vad sägs om att skydda våra data i offentliga wifi-nätverk? När du använder offentligt wifi är det bäst att undvika åtkomst till känslig information som bankkonton eller ange lösenord. Överväg att använda ett virtuellt privat nätverk, VPN, för att kryptera din internetanslutning. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att vara försiktig när du använder offentligt wifi och vidta extra åtgärder för att säkra våra data. Några sista tips om datasekretess. Regelbunden uppdatering av operativsystem och applikationer är avgörande. Dessa uppdateringar innehåller ofta säkerhetsuppdateringar som skyddar mot kända sårbarheter. Att uppdatera programvara regelbundet är ett enkelt steg att förbise, men det är viktigt för att upprätthålla datasäkerheten. Jag kommer att se till att hålla koll på uppdateringar. Tack för värdefulla insikter. Du är välkommen. Att skydda våra personuppgifter är en kontinuerlig insats. Genom att genomföra dessa åtgärder kan vi förbättra vår integritet och säkerhet online. Absolut. Vår personliga information är värdefull och vi måste vidta åtgärder för att hålla den säker. Här är för att skydda våra data i den digitala tidsåldern. Lektion 21. Liten pappersbutik. Hej Anna, har du lagt märke till den lilla pappersbutiken inne i köpcentret? Det ser intressant ut. Hej John. Ja, jag har sett det också. Det är en charmig liten butik med en mängd olika pappersvaror. Har du varit inne än? Inte än. Jag undrade vad deras öppettider är. Jag vill inte missa chansen att utforska den. Jag kan kolla deras öppettider åt dig. Vänta ett ögonblick. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen. Enligt deras webbplats öppnar butiken från 10:00 till 18:00 på vardagar och från 11:00 till 16:00 på helgerna. Jättebra. Det ger mig gott om tid att besöka under veckan. Jag ser fram emot att bläddra i deras urval. Jag är säker på att du hittar några unika och användbara brevpapper där. Det är alltid kul att upptäcka nya saker. Absolut. Jag tycker om att hitta speciella brevpapper för att göra min arbetsyta mer inspirerande. Några rekommendationer för måste ha-artiklar. Tja, det beror på dina preferenser. Men några populära val är färgglada pennor, anteckningsböcker med unika mönster och klisterlappar i olika former. Låter som roliga tillägg till min samling. Jag ska hålla ett öga på dem. Säljer de också konstmaterial? Ja, de har en liten sektion tillägnad konstförnödenheter. Du kan hitta färger, penslar, skissböcker och annat material för kreativa projekt. Det är fantastiskt. Jag har velat utforska min konstnärliga sida. Denna butik verkar vara det perfekta stället att börja. Det är det definitivt. Du har gott om alternativ att välja mellan och släppa loss din kreativitet. Låt mig veta om du behöver några konstrelaterade rekommendationer. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt erbjudande. Jag kanske tar dig upp på det.
Ska bli spännande att besöka butiken snart. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av ditt besök och ha en underbar tid att utforska världen av pappersvaror och konst. Tack så mycket. Jag är säker på att det kommer att bli en härlig upplevelse. Här är att hitta inspiration och föra kreativitet in i mitt liv. Lektion 22. Söker en väns åsikt. Hej Anna. Jag har funderat på att gå ut med några vänner i helgen. Jag är glad att du är där för att ge mig din åsikt. Hej John. Självklart hjälper jag gärna till. Vad planerar dina vänner? Några specifika aktiviteter eller destinationer i åtanke? De överväger att gå till en ny restaurang i stan eller kanske titta på en film. Jag är inte säker på vilket alternativ jag ska välja. Båda alternativen låter roliga. Att gå till en ny restaurang kan vara en chans att prova olika rätter, medan en film erbjuder underhållning och avkoppling. Det är sant. Jag är på humör för god mat, men jag vill också varva ner och njuta av lite kvalitetstid med mina vänner. Vad sägs om det här? Du kan föreslå att du går till den nya restaurangen för middag och sedan tittar på en film efteråt. På så sätt får du det bästa av två världar. Det är en bra idé. Att kombinera de två aktiviteterna skulle ge en minnesvärd kväll. Jag kommer att föreslå det till mina vänner. Definitivt. I slutändan är det företaget och delade erfarenheter som verkligen betyder något. Jag är säker på att dina vänner kommer att uppskatta ditt tankeväckande tillvägagångssätt. Jag hoppas det. Det är alltid trevligt att skapa meningsfulla minnen med vänner. Tack för att du hjälpte mig att fatta detta beslut. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Kom ihåg att det viktigaste är att njuta av tiden tillsammans och vårda dessa stunder. Kloka ord. Jag kommer att ha det i åtanke. Här är en rolig kväll med vänner och skapa varaktiga vänskap. Lektion 23. Utforska närliggande attraktioner. Hej Anna. Jag hörde talas om det här nya kaffet i närheten. Vi kan prova det och prata. Hej John. Det låter spännande. Jag är alltid redo för att upptäcka nya platser. Vad är det för café? Det är ett mysigt litet café känt för sina specialkaffe och hembakade bakverk. Atmosfären är ganska inbjudande. Det låter bra. Jag tycker om att prova olika typer av kaffe, och hemlagade bakverk låter härligt. När ska vi åka? Vad sägs om imorgon eftermiddag? Vi kan träffas på museet på morgonen och sedan gå till kaféet efteråt. Det låter som en plan. Att utforska museet och sedan koppla av på kaffet låter som en perfekt dag. Vi ses där. Jättebra! Låt oss träffas vid museets entré klockan 10.00. Vi kan spendera några timmar på att fördjupa oss i konst och historia. Perfekt. Jag ska se till att vara där i tid. Museer är alltid fascinerande och jag ser fram emot det.
Jag också. Det är en fantastisk möjlighet att uppskatta konst och lära sig något nytt. Efteråt kan vi njuta av lite kaffe och bakverk. Det låter som ett underbart sätt att varva ner och ha en bra konversation. Jag är nyfiken på kaffets atmosfär och inredning. Samma här. Jag har hört att de har en mysig sittgrupp med bekväma stolar och vackra konstverk på väggarna. Det låter inbjudande. Det är fantastiskt hur ett väldesignat utrymme kan förbättra den övergripande upplevelsen. Jag kan inte vänta med att se det. Det bidrar definitivt till charmen. Jag är glad att dela den här nya kaffeupptäckten med dig. Det är alltid roligare att utforska med en vän. Jag kunde inte hålla med mer. Att upptäcka nya platser och dela erfarenheter med vänner gör dem ännu mer minnesvärda. Absolut. Det är företaget och de kontakter vi skapar som verkligen berikar våra liv. Se fram emot vårt museibesök och kaffeäventyr.